dag är här och du inte har någon kär, kan du knalla ner till din affär. Tjacka 4, 6 och 8, men nej 2,8, för de smakar ju ofta sisådär. Vad ska man göra utan folk? Inte så mycket, säger jag. Ta dig bara några skolk så att du blir god och glad. Jag vill ingen att förleda, om du drabbas utav leda kan du öppna en burk på Fiji. På Fiji! För det retar alltid i start, man måste gå och pissa av den mängd som piggar upp en fri. Men vad ska man göra utan folk? Inte så mycket, säger jag. Ta dig bara några skolker så att du blir god och glad. Flera folker, flera folker, flera folker, ja 3,5 år. Här kommer Romeo. Flera folker, flera folker, flera folker, ja flera folker. Kom igen då! Ta dig bara några skolker så att du blir god och glad. God och glad! Kexchoklad! Så att du blir god och glad.